Ägare bredvid mig här, Krede, grattis. Ja, tack så mycket. Du är så nervös, har du? Ja, det är klart. Ja, det är klart. Jättenervös. Det var häftigt. Som sagt, det var från det spåret. Det är fantastiskt roligt. Förstår det. Du har ju haft jättemånga fina hästar, men jag hörde nu att det här var din första derbyhäst. Ja, det är det. Första. Och inte... Det är något speciellt. Ja, absolut. Jag är jätteglad. Ja, det är kul. Förstår det. Stort grattis. Tack. Och Carl-Johan Jeppsson är vinnarstreken också. Det är ju Maria Törnqvist som tränar McKayen som vinner det här racet i Sofiero Bryggeri Svenskt Travderby uttagningslag. Grattis! Stort tack! Du gjorde ett snabbt drag där. Ja, det var ju ändrade förutsättningar när Jormas häst blev struken. Alltså, vi hade ju ett besvärligt utgångsläge på förhand, men såg med min chans då att kanske komma före Örjans häst från början och inte den är så snabb. Så att, ja, jag tog en rövare och idag gick jag hem. Ja, du var tidigt framme där utanför Daniel. Ja, precis. Och det, man visste väl inte om jag skulle få överta eller inte, men ja, han ville ha min rygg. Så att det var ju tacksamt såklart att kunna få springa på innerspår och... Ja, då kämpade han på bra hela vägen in och ja, det var kul att han fick vinna. Jag förstår det. Hur kändes det där sista 100 då? Ja, men såklart vill jag ju hålla igång min häst så att Daniel skulle få chansen att bli tvåan. Han hade släppt oss till ledning. Så att jag körde det som gick och ja, vi blev ett av två så att vi är nog nöjda med varandra. Det är klart. Vad säger du om McKayen? Är läcker häst som bra jobbat av Maria. Hon hade... Efter förra starten så har hon lagt in en träningsperiod och det var det här som är det stora målet för hästen. Så att nu är vi i final så får vi hoppas att han kan vara ytterligare några meter bättre i finalen. Härligt, grattis Kalle. Tack. Carl-Johan Jeppsson, Maria Törnqvist och McKayen.